Ja, här sitter vi igen och nu är vi här för att prata om en söndagsintervju. Karin Thunberg som sitter bredvid mig har träffat Jonas Gardell som är aktuell med en ny bok som heter Om Jesus. Just det. Och då undrar man givetvis hur mycket kan vet Jonas Gardell om Jesus? Han vet oerhört mycket om Jesus. Efter 12 år så har han studerat Jesus, Bibeln, massor med böcker. Och han kom för några år sedan ut med en bok som hette Om Gud. Så det här är fortsättningen. Men 12 år? 12 år har han forskat om våra Jesusbilder och vad som står i Bibeln. Och det han har kommit fram till är ju någonting helt annat än min söndagsgode Jesus. Nämligen? Att Jesus var en liten, satt, mörk man, outbildad, tandlös och förmodligen talade dialekt, typ västgötska. Och hur kom han på det? Genom att läsa, verkligen grundligt läsa Bibeln och jämföra olika bibelcitat. Men när jag var uppe i, han kommer att åka runt väldigt mycket, och jag var uppe i Uppsala domkyrka för någon vecka sedan här. Och då sammanfattade han i alla fall en del av Bibelns grundbudskap, det han har kommit fram till, med historien. Hur är den, Lina? Det är två tomater som ut och går. Kom, ketchup. Nej, och vad händer sen? De går över vägen. De går över vägen och... Kom, ketchup, säger de, egentligen. Kom, ketchup, så går vi. En blir överkörd. Ja, ja, men det känner alla till. Ja. En blir överkörd och den andra säger kom ketchup så går vi. Och detta menar kom Jonas, ketchup, ja. Ja, detta menar Jonas Gardell är alltså kan jämföras med ta din säng och gå. Och hans budskap, det jublande och verkligen för mig gudomliga budskapet, är att det är inte så att några är uteslutna från det här gästabudet som Jesus bjuder in till, utan där är alla välkomna. Oavsett vilken form eller färg eller... Men vad är det som gjort att han har varit så fascinerad av Jesus att han har hållit på så här länge med? Jag tror att han är teologi, hedersdoktor i Lund numera. Så att han är ju gammal baptistpojke. Hans mamma var troende baptist och han berättar väldigt fint. För att fortsätta? Nej, för att jag tycker att du ska göra det. För att man får läsa resten av intervjun på söndag, tycker jag. Tack Karin.